Kattpojken! Ugly! Gecko! Gecko! Kör på! De räddar vår dag hela natten lång. De visar vägen, små hjältar på gång. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Inte långa ska vi många skurkar fånga. Men vad rimmar på fånga? Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Pyjamashjältarna. Gecko räddar julen. Åh, Oscar. Det är jul imorgon och det har inte kommit någon snö. Snö skulle vara toppen, men vi kommer att ha kul ändå. Oj, jag klarar det inte. Vad är det, Jens? Det är jul imorgon. Är du inte glad då? Inte över att åka skridskor. Jag hade gjort det förut. Och jag är ingen bra på det. Vi hjälper dig. Kom igen, försök. Det är ju en del av julen. Som granen. Ja, med alla sina ljus och dekorationer. Vilka ljus och dekorationer? Åh nej! Vart tog de vägen? Vart är alla dekorationer? Allt glitter. Till och med stjärnan är borta. De var ju så vackra. Och de var så många. De kan inte bara försvinna. Någon måste ha tagit dem igår natt. Men hur kom personen ända upp dit? Det är så högt. Det ska vi ta reda på. Och vi behöver inga skridskor för att göra det. Pyjamashjältarna, vi är på gång. Vi räddar dagen hela natten lång. Natt i staden och ett modigt gäng med hjältar är redo att möta hemska skurkar och förhindra dem att förstöra din dag. Ja! Oscar, han blir... Kattpojken! Ta! Amanda, hon blir... Ugly! Ja! Jens, han blir... Gecko! Ja, hjältarna! Den som tog dekorationerna nådde jättehögt, så det behöver vi också. Kom igen! Mot uggleglidaren! Tjejen. Grymt om det är Geckos. Hon tar ju alla julklappar. Ja, men det är ju jul imorgon. Ingen kommer ha någonting att öppna. Måntjejen, ge tillbaka julklapparna. De tillhör inte dig. Glöm det pyjamaspaketet. De är mina. För julen är till för mig. Mig. Men om vi kan ta månbrädan skulle hon ju inte kunna nå skorstenarna. Bra idé, Gecko. Vi drar. Jag får ner henne på marken. Ugglevingar! Månar! Uggle, se upp! Bort, Gecko! Flyg bort månbrädan från måntjejen! Men... Jag hade åkt på en månbräda förut. Jag kommer inte klara det. Va? Adjö, kisse. Nu spinner jag iväg. Wow! Gecko, är det okej? Ja, jag visste väl att jag inte kunde flyga månbrädan. Ledsen. Det är okej. Nu sticker vi efter henne. Uggleglidaren är för stor för att följa efter där. Ugglis, du flyger efter henne. Och vi följer dig från marken. Okej, vi kör! Ha, ha, ha! Kom igen, måntjejen. Va?
Varför lämnar du inte tillbaka julklapparna? För att jag inte har någon lust. Kom och ta dem om du tror att du kan. Men det där är min hönshjärna. Nej, nej, nej! Pyjamashjältar! Jag behöver lite extra vikt för att få ner henne. Superkatthopp! Va? Kissekatt kräket igen. Jaha, ska vi se om katten verkligen landar på fötterna? Kattboken! Malar! Va? Chas! Chas! Åh nej! Jag kommer! Gecko, hoppa på månbrödan och kör den bort härifrån. Hoppa på den igen? Men jag är ingen bra! Kom igen, Gecko! Det kommer säkert bli bra om du bara ger en chans! Oj! Slingrande snokar! Det här är svårare än att åka skridskor! Aldrig! Jag klarar inte det här! Gecko! Är du okej? Jag är dålig på nya saker. Okej, det är lugnt. Ugglis och jag tar hand om den. Nu drar vi ikapp måntjejen! Det räcker, måntjejen! Dags att sluta! Du kan sluta nu, Ugglis! Flaxande fjärdar! Ugglis! Åh, rutsade jag till dina fjädrar, Ugglis? Förlåt mig! Superkattbock! Gecko, hjälp! Men släpp min månbröda! Ugglis, vad ska vi göra? Jag är för yr för att göra något just nu. Och inte flyga rakt nog för att hjälpa till. Du måste hoppa på månbrädan igen och hjälpa kattpojken. Igen? Men jag är så dålig på att åka den. Du vet inte om du är bra på det för du hoppar av hela tiden. Du måste försöka mer. Du klarar det. Hjälp! Kattpojken! Du har rätt, Ugglis. Jag måste åtminstone försöka rädda honom. Det är dags att bli en hjälte! Super Gecko Camouflage! Men var tog den där gräsliga geckon vägen nu? Va? Var kom du? Ah! Va? Men! Tack! Den är min! Hjälp! Håll ut nu, Gecko! Du klarar det! Gecko, jag tappar taget! Dra upp mig! Oj, men om jag böjer mig ner tappar jag balansen! Vänta, jag ska få ner dig, jag lovar! Jag måste bara stå kvar och försöka flyga den här grejen! Gecko, se upp! Oj, det här är ganska coolt! Oj, men svårt! Jag måste fortsätta köra! Se upp för väggen! Ruskiga reptiler! Vi är för hög! Ingen panik, Gecko! Då kraschar vi! Visst! Ta ett lugnt! Jag tar nu en lugnt och fint. Riktigt snyggt! Jag såg att du skulle få till det. Du ser, du behövde bara försöka. Ja! Malar! Släpp mig nu ert pyjamaspack! Det är över, måntjejen. Ja, vi har din månbröda, så du kan inte stjäla fler julklappar. Åh, det är orättvist! Jag får aldrig någon riktig jul. Jag är bara här helt själv. Va? Menar du att du är helt ensam på julen? Men det är jättesorgligt. Men du kan väl tillbringa resten av julafton med oss? Med er? Ja, vi måste lägga tillbaka alla presenter och dekorationer i alla fall. Hjälp till! Sen kan vi alla fira jul tillsammans. Vad tror du om det? Okej. Antar jag. Hoppa på, för nu ska vi rädda julen! Ja! Sista. Utmärkt!
Och du blev så duktig på åkermånbrädra, Gecko. Tack! Nu när jag har koll på det här, älskar! Du hjälpte oss verkligen, morgontjejen. Så du får tillbaka brädan och magneten. Okej, men jag antar att ni måste gå nu. Så julen är över för mig. Ingen fara, vi åker inte än. Vi har en grej kvar att göra först. Är det inte vackert, morgontjejen? Jo, visst. Men nu är julen verkligen helt över. Och jag fick inga julklappar. Jo, det fick du visst. Skridskor! Men jag har aldrig provat det förut. Det är okej, inte jag heller. Men vi kommer lära oss. Kom igen, nu provar vi. Pyjamashjältarna ropar hurra! För mitt i natten så räddar vi vår juldag! Ja! Wow! Va? Men vad är det där? Det snör! Snö till julen! Ta en snöflinga med tungan!